Vilse i lekparken. Det här är Leif och Laila. Det bästa deras föräldrar vet är att gå på utflykt. Men de går alltid vilse. Då måste Leif och Laila rädda dem. Idag har de åkt till den stora lekparken. Leif och Laila springer dit så fort de kan. Det finns så många saker att leka med. De vill hinna med så mycket som möjligt. Efter en stund märker de att deras föräldrar har försvunnit. Inte nu igen. Kan du se dem? Där är de, ropar Laila. Men då får Leif syn på något annat. Det är någon som ser lite ledsen ut. Ingen vill leka kurragömma i labyrinten med mig. Men det vill Leif och Laila. Kan du hjälpa dem att komma fram till elefanten i labyrinten? Nej, nu tar vi och letar upp våra föräldrar, säger Leif efteråt. Men just då hör Laila hur någon gråter. Hur är det fatt? Buhu, jag har tappat bort mina glasögon i sandlådan. Kan du hjälpa Leif och Laila att hitta glasögonen? Vad upptäcker du för andra saker när du letar? När de hittat glasögonen tänker de fortsätta leta efter föräldrarna. Men just då får de syn på en grej som gör att de glömmer bort alltihop. Det är den högsta och längsta och mest snirkliga rutschkana de sett. Vi måste åka den, säger de samtidigt. Den är så lång och snirklig att man kan åka vilse. Kan du hjälpa dem att komma rätt? När de åkt färdigt fortsätter de leta efter föräldrarna. Jag vill testa den där också, säger Laila och pekar på karusell som är full med barn. Kan du räkna hur många barn det är? Du kan färglägga dem också om du vill. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Efteråt fortsätter de leta. De kommer till en lite sliten del av parken. Ingen är där och leksakerna är trasiga. Har vi gått vilse? Undrar Laila. De hittar en liten stuga. Dörren är olåst. Vad kan finnas för mystiskt där inne? De hittar ljusknappen. Phew! Det är bara en verkstad där man lagar trasiga leksaker. Kan du lista ut vilka grejer som hör ihop? En sparkcykel, kanske?
med ett handtag som ligger på bordet. Nu har Leif och Laila faktiskt börjat tröttna på att leta efter sina bortsprungna föräldrar. De lutar sig mot en sandlåda. Vi har letat överallt, säger Leif. Vad kan de vara? Undrar Laila. Plötsligt hör de bekanta röster bakom sig. Vart tog ni vägen? Vi har letat överallt, säger Leifs och Lailas pappa från sandlådan. Sen leker Leif och Laila och mamma och pappa i lekparken hela dagen. Snipp, snapp, snut, så var sagan slut. Lajka och prenumerera för fler sagor.